Ja, välkomna hjärtligt till H482. Spelar in här en riktigt het kväll. Det kan vara 20-22 grader. Jag antar att ni hör fläkten här i bakgrunden, men det är för att kunna överleva. Det är riktigt högsommarväder. Vi har förflyttat oss ifrån Åsa och havsutsikten till mörkret kvällen i ett sovrum i Lindome. Och jag tänkte fortsätta med kvantfysiken och den här kvantskärmen, eller den perceptuella kvantskärmen. Och den har att göra med ett dilemma eller en gåta vi har tagit upp tidigare med Julian Barber, nämligen inert massa. Jag läser här, Samuel Avery slänger in en liten brasklapp, och det är att vetenskapen normalt vis inte ger sig in på vad man kallar för det subjektiva territoriet. Det är ju säkerligen någonting som ni alla väl känner till. Och för att inte gå in i någon aspekt av medvetandet eller det subjektiva som inte upplevs av någon eller som väldigt få upplever, så handlar det snarare här om qualia, eller kvaliteter som man ibland säger. Och det är kvaliteterna i den direkta perceptionen. Det ni direkt kan uppleva, som ni har precis framför näsan, vad gäller seende, kännande, luktande, upplevande. Och där man inte hoppar på några konstiga specialtolkningar, utan utgår från allmän gods. Men väl vi har grundlagt det här, en slags bas för ett undersökande av vad vi vet och vad vi kan veta. Och vi kan då tänka ut frågor och undra över saker som vi normalvis kanske aldrig tar upp som frågeställningar. Och en fråga som jag själv har funderat en del på: hur kommer det sig att den fysiska världen verkar vara någonting utanför medvetandet själv? Att det så att säga alltid är i periferin, lite utanför det som jag upplever som mina tankar och min föreställningsförmåga och min känsla för det verkliga. Så kommer alltid verkligheten var någonting utanför det. Och hur kommer det sig att just medvetandet om dessa saker befinner sig på insidan på något sätt? Kanske inte alltid bokstavligen
placerad innanför skallbenet, innanför mina ögon. Men ändå i förhållande till det förstnämnda, det externa, oberoende verkligheten, så är det alltid någon form av polaritet. Och Copernicus var ju definitivt en sådan herre som faktiskt ifrågasatte det som var totalt uppenbart, nämligen att världen roterar runt jorden. Någonting man faktiskt själv kan uppleva och som var en självklarhet som var omöjlig att slå hål på nära nog. Samuel Avery tar upp två stycken betänkande från den här utflykten i vad som faktiskt gäller, eller vad har vi för handen. Den första är att massa, vikt, är en dimension, och att rum, tid och massdimensionerna, det är kanaler för sensorisk information. Och låt oss då undersöka om de här två betänkandena kan överleva resan till den fysiska världen. Massa skulle man kunna säga är i sig lite av ett enigma. Vi brukar tänka på den som en slags mått på materiell substans. Men kanske fungerar den bättre som en dimension tillsammans med rum och tid. Och vi mäter massa ofta i termer av kraft. Det vill säga kilo gånger meter per sekund 2. Eller som acceleration meter genom sekund 2. Och båda dessa har naturligtvis ett extra komplement i en tidsfaktor. Det är alltså det här meter per sekund 2. Så massa är de facto uttryckt matematiskt på samma sätt som tiden uttryckt. Den fungerar redan som en dimension matematiskt. Även om det är ganska besvärligt att se det i vinkelrät förhållandet i rumtiden. Massa är i sig någonting som är svårt att föreställa sig att man är i. På samma sätt som vi tänker oss att vi är i rum och tid. Inert massa manifesterar sig inte som ortogonala rumsdimensionen, utan som en andra tidsdimension som i den första tidsdimensionen blir förkortad. I den allmänna relativitetsteorin så som den var en gång konstruerad av Einstein, så är rumtiden som helhet böjd i närheten av tunga massor eller massor som utövar gravitationell styrka.
Men in i vad är rumstiden krökt? En tvådimensionell yta, såsom jordens yta, kan vara krökt. Men det här antyder, indikerar existensen av en ytterligare dimension, in i vilket som den här krökningen tar. Och så långt vi kan känna att vara i massa, så kan vi känna en andra ordningens tidsdimension när vi accelererar till en annan magnitud, exempelvis en bil som går upp i hastighet. Eller riktningen på hastigheten. Och då är det så här att G-kraften, alltså den gravitationella kraften, är alltid proportionell till det här additionella tilläggande per sekunds icke-uniform rörelse. Det kan verka märkligt att ta hem någonting från massdimensionen ifrån den här idébanken. Men det kan vara stor nytta att göra så, för att det hjälper till att förklara många utav den moderna kvantfysikens gåtor och dilemman. Om det är så att massa är en dimension bland de tre rumsdimensionerna och den enda tidsdimensionen, så har vi fem stycken fysiska dimensioner. Och en utav de här förkortas i vår fyrdimensionella rumtid. Vi har även fem stycken sensoriska världar i medvetandet. Varav en är tydligt identifierad med den taktila. Världen, det vill säga kropp. Är det så att de andra fyra sensoriska värdena också korresponderar med dimensionen? Det här övervägandet, identiteten hos dimensionerna och värdena som tillhör de olika perceptuella medvetandena. Är dessa mer metafysiskt störande än massan som en dimension? Det här är någonting som vi måste undersöka, om det är
giltigt både på en makroskopisk, alltså en stor nivå, men även en kvantnivå i själva upplevelsen. Och därmed går vi bortanför den allmänna synsättet på att dimensioner är någonting som är utanför medvetandet. Vettigare är det att säga att information är en aktualitet inom en potentialitet. Det är någonting som är känt eller upplevt som skulle kunna vara någonting annat. Ett ja som skulle kunna vara ett nej, en prick som skulle kunna vara ett snedstreck, eller en ordning av alfabetiska bokstäver som skulle kunna vara en annan typ av ordning, exempelvis numerisk ordning. Det är det potentiala som ger mening till det aktuella. Vi måste känna till de två olika möjligheterna som finns i antingen ett ja eller ett nej, eller en punkt eller snedstreck, eller de 29 möjligheterna i alfabetet innan den verkliga betydelsen i ett faktiskt arrangemang uppkommer från sidan. Sensorisk information är i det här fallet inget undantag. En informationspotential som är mest lämplig för en mänsklig organism skulle vara en som är oändlig i omfång, med betydligt viktigare aktualiteter framvisade som mer framträdande och därmed överlappande mindre inte så viktiga aktualiteter. Något som en dimension. Och därmed kan man säga att verklig aktuell information skulle förbli distinkt i varje perceptuell värld, men att potentialiteterna skulle vara mellan varandra koordinerade till en enda rumstidsmassa under universum, alltså ett universum bestående av rum, tid och massa. Detta skulle innebära att på en makroskopisk värld så skulle ett fysiskt objekt faktiskt kunna upplevas vid vilken plats som helst i rumstiden, och den skulle vara potentiellt upplevd på samma plats i varje annan värld.
vad ett objekt ser ut som eller luktar som har ingenting att göra med hur det faktiskt låter eller känns. Men vad man skulle kunna säga att de yttersta dragen på universum är just hur de upplevs och ingenting annat. Och alla egenskaper, all verklighet är nära kopplad till upplevelsen av. Men det verkar betydligt svårare att finna något samband mellan vad vi säger om verkligheten och något som vi inte har upplevt. Det plötsligt så blir det väldigt svårt att uttrycka sig om vi gör det märkliga antagandet. Och då skulle jag vilja säga är ett antagande som är väldigt ogenomtänkt. Även om vanan har naturligtvis åstadkommit att vi då accepterar det här mer eller mindre. Ja, det där blir inte för sent, jag tror. Rundar av här, ska försöka fortsätta lite längre fram.